Kodjo Akolor. We are the champions, Nordambulu. Vad gör han på morgonpasset? Det är ingen som egentligen vet, men han brukar ha ett ganska trevligt humör så att han bidrar med att höja stämningen för det mesta. Ja, ja! Va? Det här var den bästa delen, Per. Exakt. För dig, men för oss är det fruktansvärt. Men from the chandelier! Vad skulle han vara för djur? Jo, han skulle vara cirkuselefant med en rosa kjol. Det är ändå en rolig bild och han skulle göra så här konster och försöka göra folk glada och bara tut. Vad har han för morgonhumör egentligen? Alltid spelat glatt skulle jag säga. Spelat? Han kan ju vara på ett jädrigt trött eller sjukt morgonhumör, men då spelar han ändå glad. Och vad skulle jag göra om man inte jobbade på morgonpasset? Ja, antagligen vara någon slags lekfarbror. Det tror jag ju helt på riktigt att han skulle jobba med barn eller på dagis eller vara en sån här dagmamma hemma hos sig. Jag tror han skulle hålla på med fingerfärg och